Ge Platz. Ja, här. Försiktigt. Alltså, visst är hon en skönhet? Titta på gitarren! Visst är den snygg? Äntligen. Eller är det? Ja, det kommer bli bra. Det tror jag. I want to break free. I want to break free. Men det är så här snart. Ja, jag kommer sen. I want to break free from your life, your soul. Self-satisfied, I don't need you. Skynda dig med älskling. Jag stressar inte. Jag stressar aldrig. Men äntligen. Nej, men skit i det där. Vi är redan sena. Kom. Men nu. Men. Vad har hänt? Vad är det här? Vad fan, gitarren? Den låg i soffan. Det ligger en väska här. Få se. Men ringer polisen. Nej, jag fixar det här. Vilken jävla idiot. Lämna plånboken. Namn och adress. Jävlar. Vi ringer polisen. Nej, vi ska inte ringa någon jävla polis. Jag fixar det här, säger jag. Är den här din? Öppna dörren! Öppna dörren, säger jag! Öppna för helvete! Det är ingen polis, det är Stefan. Jag ska ta den! Kom! Vill du någonting att äta? Håll käften! Jag kan göra tacos. Ja, men lägg av! Du har druckit. Lägg dig inte i, Sara. Snälla, sluta. Men lägg dig inte i, säger jag! Snälla, stanna hemma. Men släpp mig! Lägg av, Sara! Lägg av! Han tog min gitarr! Hej då! Släpp!
Nej! Jag ska ha tillbaks min gitarr! Glöm det! Jag ska ha tillbaks min gitarr, säger jag! Hey!